Hej och välkomna till Kökets middag. Idag så tänkte jag bjuda på en torskrätt med inspiration från Afrika. Ja, vi kommer göra en kryddmix med bland annat då lite kanel, lite korianderfrön. Vi kommer göra en sås, vi ska mixa en grön sås med bas i kokosgrädde. Sen kommer vi addera lite koriander, spenat, chili. Det kommer vara härlig vitlöksting i den och mycket lime. Till det så ska vi grilla sallad. Jag kör igång med kryddan igen. Så där, då är svartpeppan och korianderfrön här i. Det ska mortlas. När det är väl mortlat, då kommer jag gå in med övriga kryddor. Och det är paprikapulver, det är vitlök, det är kanel och timjan. När det är klart, blandningen är blandad, i med lite salt, rör runt, krydda fisken, så är det klart. När man gör en grön kall sås så är det ju viktigt att man tänker på en sak. Man kommer behöva ha syra i den här och vi kommer ha lime i den. Nu har inte jag någon limesaft i den här så att det finns ingen syra i den just nu. För hade jag haft det så hade den blivit brun. Och en grön sås vill man ha riktigt illgrön. Alltså det ska vara så mycket klorofyll i den här. Liksom. Så att limen kommer jag göra, ha i absolut, absolut sist. Och i det här fallet så gör vi en kall sås med kokosgrädde och inte med gräddfil eller crème fraîche som vi faktiskt gör här i Sverige. Och det är för att ge den här lite härliga exotiska tonen. Och det funkar faktiskt så sjukt bra till torsk på ett konstigt sätt. Nu kör jag i grädden här och så ska vi mixa den här bara helt slätt. Så, nu har jag kryddat fisken. Den är helt klar. Mycket kryddor, viktigt. Och när man grillar en fisk så finns det olika sätt att göra det på. Antingen så lägger man den direkt på grillen. Och så står man inför en enorm risk att den kommer fastna på gallret. Och så blir det dåligt humör och dålig stämning. Och så är det för mig i alla fall. För jag klarar inte av när det fastnar på gallret. Så jag brukar alltid faktiskt ta aluminiumfolie. Och i det här fallet tar jag två lager. Och då kommer jag olja in det här lite grann. Lägger den här med skinsidan neråt och så lägger vi den här direkt på grillen. Och då kan vi ju kontrollera den här och den kommer inte fastna och vi har full kontroll hela vägen. Det tycker jag blir bra. Indirekt grillning, det innebär ju då att det är ingen glöd under fisken direkt utan de är på sidorna glöden. Och fisk går ju ganska snabbt för det här blir som en ugn här nu. Vill du ha en temperatur ska jag säga att man skulle ta ut fisken när den har en innetemperatur på säg 44 grader ungefär. Då är den perfekt och flakar sig sådär precis som man vill ha en riktigt god torsk. Salladen går ju på när fisken är klar. Det här går ju ganska snabbt. Jag har inget fett på salladen eller någonting utan jag grillar den bara på en sida faktiskt, snittytan. Jag vill ha lite den här rostade alltså bladkänslan men den ska fortfarande vara rå. Sådär, middagen är serverad. Det är kryddgrillad torsk, det är hjärtsallad som är grillad tillsammans med en dressing på koriander, lime, kokosgrädde. Alltså, åh vilken sommarmiddag. Kan inte bli bättre än så här. Glöm inte, receptet finns på köket.se så ses vi snart igen.